Diddly. Hör du mig väl? Ja. Hör du mig högre om jag gör så här? Hör du mig högre nu? Nej, Hör tror du jag inte. mig lägre nu då? Om jag trycker så här hela tiden? Tycker du på? Hör du mig likadant nu? Jag tror det. Hello? Vad Hello? gör du? Nej, Sänker. ändra mic-volymen. Nej, ingen skillnad tror jag. Nej, kanske inte funkar på tv-spel. Kanske Nej, funkar på så dator. nivå. Ja. Do-ba-dee-ba-doo-ba-doo-doo. Battle Royale. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Flyger till parken. Alltså jag bara kikar, men det verkar ganska lugnt. Börjar med de här tälten här då. Det är 5000. Härligt. Det är bara
ID on the bounty target. Sort them out. Jag har råd. Ja, jag har myncha. Jag är där då, bounten. Ja. Behandla. Han kastar ut genom fönstret. Sprang in i det där huset nu. This way, moving. Aha. Så du tar den på taket eller? Ja, det är det. Friendly loadout drop on the way. Hur gör vi eller? Ja, det kanske på. Vi går och tar den här nerifrån. Ja, jag gjorde det. Vad tror du? Aug. Augen. Jag hade stoppat stopping power i en souvenir att göra så här. Ja, det hade inte tagit den. Nej. Är det bra med fresh powder? Det öppnas som ett QZ. Ja, men det är lite lite skott igen. 30 bara. Ja. Jag har min sån där 60. Ja, men titt vet du. Oj. Kan jag ta upp i tornen en sväng och kika? Ja. Sitter fint i cirkeln. Har du micken på vänster öra du? Ja. Tycker det är störigt? Tycker du? Ja, jag dricker ju kaffe med vänstern. Ja. Så att man fortfarande kan styra bilden istället för gubben. Ja, jag brukar dricka med höger, men det är ändå, man kommer ändå åt. Ja, jag tyckte man hörde Hogge och Danne sämre med bra lurar. Ja. Jag vet inte om det är för att man har bättre själv. För att... Enemy kilo! Tog armor på en kille. Vart då? Han borta. Loadouts här borta. Forget what I said. Någon som köpte. Bakom där. Där inne. Ja, typ. Där vid helikoptern, när den kommer ifrån. Enemy hero! Kommer till helikopter här. Enemy helikopter! Nej, det är den jag har ett på. Jaha. Copy that. Hade du fortfarande munch eller hade du lagt ut den? Jag lagt ut den här nere. Vad behöver du då? Korta. Ja, vad behöver du? Jag har 8. In the big rock candy mountains. Jag har inte sett någon på högsta hus här. Moving. Disregard last.
brukar ju alltid vara folk där. Ja. Jan. Tåget är på väg hit. Och visst, ja, det åker ganska förbi här, eller? Ja, det åker här borta. Moving. Loppa. Ja, snö. Ute? Ja, nej, inne. Här snöar det inte så mycket, tycker jag. Det är för stora tussar. Här skjuts då. Tåg. Det är någon i mitten, två stycken. Där hon är. Han på han. Han som du sköt på som hoppar ner. Ja. Sköt emot dem också. Kommer här. Det är en till på tåget. Han har ingen armor. On the bug. Ja. Nej! Han springer vänster. Jag träffar han! Träffar han? Han springer bakom skyltarna nu. This way, moving! Aha. Jag ska hoppa av tåget här. Target there! Friendly loadout drop on the way! Träff. Två lådor. Fan. Lite dåligt läge. Eller kanske man flyttar. Gas is closing. Get to the new safe zone. Åh, det är en stolpe väg. Det kommer en lastbil. Han åkte förbi. Kanske kommer runt. Håller du någon koll mot den lådan eller ser du den bra? Nej, jag ser han inte bra. Eller jo, det gör jag fan. Nu kommer du nu. Ja, han åker upp i linan kanske. Ja. Ja, det gör han. Woohoo! Störta. Svindlers. Det kommer till där. Han var alldeles bakom bilen där spotten. Han står med sex snipersikte. I'm taking fire. Kill kill på taket. Downa en kill. Det var inte han som sköt dig. Åh nej, han är vid lådan nu. Jag kommer ner alldeles strax. Jag ska bara kolla om han smyger därifrån. Nej, det gjorde han inte. Han sprang. Nu fick jag göra den. Det var inte han som sköt dig. Typ. Ja, du där ja. Uppe på taket ja. Mm. Jag har bara två sniperskott nu. Jag har inga fler tyvärr. Jompa timed out. Satan. Har du någon Amron? Nej. Ska ju in här och nu över. Nej, försiktig här nere. Tog armor på han. Ja, det är nog han som... Nej, där borta. Moving up. Ja, jag såg han. Jag skulle kunna komma in här vänstra dörren nu. Moving up. Ja. Canceled that. Request recon flyover! UAV entering the AO. Det är nog... Oh, kom... Han är... Han är... Luften måste det vara, eller? Ja. Jag ser han. Mitt enda skott. Är han under bron här? Nej, han är fortfarande ovanför. RTB for resupply. Den andra jäveln, då vart tog han vägen? Han lägger ett kas. Nej, han vart dödad. Det var någon som skjuter på mig. Vet inte vart ifrån. Det är folk här borta igen vid loadouten där. Ja. Om man inte ska åka upp. Ta grejer där. Kanske var han som dog där.
Kan det vara. Är det någon här eller? Du som krossar ruta? Nej, det var det inte. Ja, då är det någon här. Här kommer det folka. Enemy UAV overhead. Två stycken så kuta här. I see one. Missade. Satan, jag har bara ett skott. Jag springer till loadouten. Ja, jag tror jag gör det. Jag måste ta en ny likadan buss så jag får fem skott. Två på 30 på källe. Mm. Åka upp linan här eller? Ja, kan vi göra. Du låg i satchel och grejer där nere. Jag bara tog linan direkt. Ta den du då. Ja. Kan det vara mer grejer då? Jag vet inte. Kommer lite ammo kanske om du har typ. Ja, hoppas. Jag får röra bara. Åh, härligt. Vad har du mer för? Kolla, kolla. Jaha, jag känner, nu titta. Tog jag sniper då. Titta. Enemy vehicle! Oj, vad han hoppar. Fan, han ligger bakom muren igen alltså. Han är väl i shoppen. Han sköt med ett skott. Där borta! Backa, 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 backa! Kan du droppa en liten bunt sniperskott? Jag tog ju SPR-en, ja. Kluster. Kom in här! Har du någon armor kvar där nere? Typ i spotten. Åh, det är kille här. Fan. Han var downad av en annan vid helikoptern. Är en kille, han ligger alldeles bredvid helikoptern. Han var downad från dem nere. Ja, där är han. Shit, vad han måste ha lätt. Ja. Jag spottade han där nere igen. En helikopter här uppe också. Kom en här också. Det är någon som skjuter mot oss. Här borta. Oh shit. Där. Och där och rakt fram. Här. Där borta. Och han pepprar med några sultan typ. De är nere i brandstation skulle jag vilja knäppa. Och de springer här. One there. Nu skulle hoppa lite bort, eller hur långt ska vi? Vi ska en bit. Vi flyger inåt bara mot förbi höghuset. Ja, gör vi. Typ så långt vi går. Ska vi åka upp i det och försöka ta helikoptern där? Eller ska vi gissa att det är någon där? Ja, det var lurigt. Vad har vi här? Här är en dead silence som ska. Jag har en röda. Jag åker upp, ja. Ja, jag tror inte man tar sig hela vägen där, kanske. Och flyga? Ja, det kan man göra, va. Ändå. Ändå är Kuba. Kan fan vara? Nej, det var här han dog, eller? Nej. Nej, det var det inte. Go, go, go! Mot... Hur ska jag säga? Polisstation här, eller? Ja, det blir bra. Jag landar vid stegen här. Jag flyger alldeles in här, ja. Åh, oh, hej!
disregard last. Oh shit, bakom mig. Här ser jag inte bakom mig. Jag får lägga upp så att jag inte följt. Var det på taket där? Ja. Oh, han såg mig när jag siktade på han. Han hoppade ner från det där taket. Jag tog armor på han. Ja, jag träffade han. Helikopter upp han. Jag sköt sönder en helikopter. Ja, han brinner. Nej, för fan, den landade på mig. Vänta, det var chilla. Jag kommer ner. Det är någon här. Ja, då kanske du... Vänta då. Jag kollar så att det inte kommer upp någon för stegen här. Kämpa hårt på två stycken. I am here. Jag skrik om du måste vända dem. Du har en armor. Nej, jag har inga. Bra alltså. De är ju 23 meter hitåt. Ja, de har varit hit. De healar någon. Här ligger en massa grejer. De är väl typ i... Se. Nu är de under oss på andra sidan. Ja, armor åt dig sen. Ja, tack. Det är inget på vägen nu ska jag tro. Ja. Måste vara gått över, tror jag. Vad för skottläge? Där var de! De låg över den här lilla murjäveln! Där träffade jag henne, om det inte var någon annan så skönt. Men dö. Så har jag ingen gasmask. Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Nej. Fuck. Får komma hit. Jag hann inte avsluta. Det är samma. Du får slåss för mig. Får jag? Nej, det ser ut som det. Nej, du försvann en sväng. Ah, träffa in genom trappen. Jag träffade när du hoppade. Nu är det jag. Ja. Vänster, gluggen. Snäckt. Lila brallor han. Ja, jag sa det. Jävla Jåken. You lose, your fight is over. Time to earn your freedom, soldier. Skabanosker under. Det blir nog dit och till BM. Rätt ner. Oj, hoppa. Det här kanske. Fuck. Det här blir knivet. Det är på taket. Jag som hade råd med dig också. Aj, ja. Synd, jag skulle gå och dö. Vet du med här ifall du någon ska ta loadouten som var bredvid? Synd, det är bara en laddning.
Ja, jävligt synd. Vad dör folk när cirkeln är ihopdragen nu? Ja. Nu är jag så här. Till sen. Det var inget fönster åt det där hållet, va? Tror jag inte. Inte på övervåningen. Nej. Ska vara den här. Släppte ut någon bakom det. Ja, i gasen. Han landar här uppe på. Tog loadout. Han skulle slagit sönder fönstret som ut till tag. På andra sidan kåken. Här kan jag hoppa ut där. Ja. Vilken jävla cirkel det blir nu då. Helt jävla uppen. Mm. Surt att vara själv då. 45 sekunder. Ja, nu var det flyttat sen en jävla. Det är två. Ja. Oh. Höger. Münch, där är han. Nej, det var en Claymore. Tog jag för vapen. Ett skott. Behövas mer. Less than 10 enemies remain. Där nere är folk. Vänster, var det folk. Närmare. Här vid stenarna. Höger, där också. Han sköt mot honom som var bredvid dig. Fan, fuck. Det var bort höger. Jag tror att det var till både vänster och höger om det. Ja, du sköt mot sig ut och skjuta bredvid dig någonstans. Mm. Typiskt. Får du söka någon mer som verkar, eller backar du själv? Nej, jag backade. Jag tog plega än, men... Det var en läppe, men det gick att söka. Shiotai Kai. Jonas brorsa fick sitt PS3 igår. PS3? PS5. Han var stolt över sitt PS3. Kan ha fått ditt PS3. Nej du. Ska inget ha. Och inte du heller.
Bossan är ju dålig han. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Enemy soldier incoming. Typ samma cirkel som förra. Asså. Vart vi sjua eller? Ja. Oh. Skulle kunna ta typ samma ställe. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. Ja. Oh. Hoppas för det bästa. Det är ingen chock där, men det är ju i närheten. Ja, vi tar den. Är det lugnt så landar jag väl tälten igen. Ja, det var ju fan. Nej! Han flyger typ mot brandstationen han jag pepprar på. Nej, han flyger längre bort. Tåget är här också redan. Ja. Det landar folk där då. På tåget. Kan ta tälten. Jag börjar på dasse här. Börje på dasse. Ja. Känner du han? Det är jag det. Kan jag inte få en sniperbussa bara? Där ja. Ja det är. Pelle Ington. Be advised, there's an enemy team hunting you. Vill de åt mig? Ja. Stoppa mig som en brattor. Enemy UAV overhead. Nu har jag den där QBZ:an med 60 skott. Ja. Det, eller vadå? Nej. Hade inte du en sån, sa du? Jo, men jag plockar upp den också nu. Soul Eater. Ja. Tar upp över den här stationen. Gud, inte enorma summor. Enemy UAV overhead. Target there. Nej. Vad fan är det för reg? Spring in till här nere då. Får något i shoppen där kanske? Target there. Nej. Target there. Vad ska du då? Han sämre. Där dog en kille. Bounty nog. Försvara. Vad fan är det som skjuter på? Typ i spotten tror jag. Eller? Ja, han sitter typ vid toan där. Där är någonstans. På downa. Satt han i busken eller? Ja, drog en busksmäll. Jag ser han inte. Nej, jag såg han knappt heller. Kommer på polen. Ja, sorry.
Om jag är rädd nu borde han vara healad. Kommer en bil här? Där. Stick. Lilla Mongo. Jag tog den snipera. Stick och brinn. För helvete. Det är samma vapen som jag, så jag bytte bara och fick fulladdat. Behöver en hundring. En duschring. Nu skjuter någon på mig igen. Precis när jag kom upp i tornet började han skjuta. Ja, jag vet vart han är. Contact! Jävlar vad snabb jag var! Det är en snick-snock. Det är en brandstation längre bort. Och det är en till på taket där han var ju. Ja, det lyckas inte avsluta han. Han högre. Nej. Ja, han är ju lika högt upp typ som mig. Nu har han healat han i alla fall. Då inne i holken där försöker skjuta mig. Enemy vehicle! Det jävla snipern är... Jag tog armor på han. Kommer en bil till här. Det är där det skjuter på. Jäklar vad du sprayar. Han är disabled. Asså han vart det? Ja. Tror fan det. Nu är han paj. Två paj. Man kan inte flyga upp på det där huset va? Det här? Ja, det är exakt. Jo, kanske. Jag vet inte faktiskt. Det går i alla fall att gå in insidan. Oh shit. Skjut ifrån. Takkillarna där borta. Taket är borta. Tak. Jag får väga upp i tornet igen. Jag tror att det var dem man har valt. Åh, nära. Armorn på en och han fick mig den andra. Satan. Jag kommer. Det kommer en hjuling här. Det är distraktion för dem. Vi drar oss mot loadouten eller? Ja, jag såg inte hur många det var. Det hade varit grej att haft. Pengar in, jag tror hela lådan. Ja, jag gick och hämta armor och ammo här inne. Så är det i alla fall. Det är inte det i alla fall.
Ge mig rätt vapen. Rättigheter. Bil, lastbil här ute. Det finns inga fönster på det här huset typ. Åh, det är någon på högtaket. Och någon är nere på backen som det ser ut. Ja, jag tror att det var någon som sköt från lastbilen kanske. Ja, kan det vara i och för sig. Jag såg en kille upp på högtaket. Han låg typ över kanten. Jag hann inte sikta. Där. Ja, där på hörnet. Sikket. Rätt i plite. Red fusion. Han är där uppe igen. Sköt han i plöjte igen. Det var en annan armakam. Man ska bara sticka det ifrån. Objective updated. Secure that position. Låg de ute på den här eller? Nej, men de bara kikar. Ja, typ högsta kanten kikar de över bara. Det är bra genom röken om de ska kika fram. Dumma är de väl inte. Eller de man ser på heartbeat. Jag vet inte, jag ser ingen härifrån. 48,6 borde vara dem. Ja. Eller? Ja, det är en av dem. Kommer någon och sprang in dit härifrån? Där nere? Ja. Jävla kiss. I have fallen down. Asså. I will be coming back up. Det krigas där uppe tror jag. Ja, det gör det. Härligt. Nej, jag missade shoppen här. Det var någon som köpte ut någon. Jag undrar om du sköt ihjäl han som kom in eller vad som hände. Det sköt inte så mycket. Åh, oh, kontraband. Jäklar. Skulle jag haft en jävla prickson strike nu? Gas is closing in, relocating the safe zone. Man ska ju åka på, man ska ju åka på linan direkt när man, där när den där kom. Jag är beredd att de sticker ganska snabbt, känns det så. Där hoppade de, fast det var inte därifrån va? Nej. De var inte överklar. Har länge de att lägga där då? Det kanske var han som kom upp som hade den där med sig då. Ja, det kan det ju vara. Enemy UAV overhead. Måste nästan vara det där. Vad gör då? Nu så. Det var mycket pengar nu. De kanske går till shoppen här nere vid mig. Ja, innan de ser, ser du shoppen? Ja. Perfekt. Där kommer de.
shit vad de hoppar långt. Har du Recon än eller? Ja, ah, nej, jag hoppade att jag skulle köpa Münch. Ja. Ah. Vad en rörlåda. Jag fick en Münch. Ja, ah, fan, jag hann precis köpa en. Förstod det nästan rätt. Såg den röda lådan. Här är det nog på kartan, ser du? Ja. Ah. Moving! Rätt fram, 50 meter. Ja, här. Fan, det var typ första skotten fick jag armor på han sen bara. Klockan. Jävla. Krig där. En som dog som jag sköt på. Han tog downa mig. Gasen kom där. Jag går och smaskar, det är bara marmor här. In där. What's up? Det ligger massa pengar där. Jag hör folk här inne. Hoppa. Jag tror det var fler här. Folk är på macken där tror jag. Okej. Det är ingen som springer ner i alla fall. Jag tror att det är höger uppgången här. Tog upp en kar. Anlet. Enemy UAV overhead. Det kommer fortfarande den jävla. Där kommer det. Light vehicle here. Tog armor på en på, uppe på mark. Det är en under bron där. Shit, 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 shit. Gas is closing. Get to the new station. Det var ju en som du sa uppe på marken. Mm, jag hör dem. Tog armorn på en. Ja, jag träffade honom. Oh, tog han med granat! Han är downad. Där uppe på tak. Ah, han står ju med sniper här inne. Fan. Inne? Han är downad. Han är död. Din polare har self-revive, han som du sköt ner. Min polare? Jag vet inte vad jag skulle säga. Han är på heartbeat. Ja. Undrar om han har gasmask då? Har du då kvar på din? Oh. Ja, jag. Ah, fuck! Jag hoppar in i biljäveln här! Ja, ah, det är lag till här. De får ta han. Kom igen. Tar dig. Du ser på kartan. Oh shit. Där var han. Nej! Jag skulle dra ifram karen att jag knäppte han. Jag såg han först inte kik. Och så han har han polaren var precis runt hörnet. Ja. Mogal. This is the Gulag. Survive and you can redeploy. Just wait for your turn now. Be ready. Oflyt att man var tvungen att krossa floden. Ja.
Vad fan hände med dig? Jag är här inne. What? Du var ju nyss samma som mig. Nu är du det igen. Genom att sätta sig i stolen man försvinner, tror jag. Aha. Har du sett en jävla hack att man ska slå sönder några små boxar här och springa ut i hissen så ska man bli utköpt? Så? Ja, men det är fake. Kändes det så. Någon av oss kommer i alla fall komma tillbaka på tiden. Om inte båda. Slut om en sekund. Kom igen. Vad damage jag har på en kill. Ja, inte ens hälften av tre kills. Kommer loadouten på en gång. Upp på taket där. Nej, den är den precis ner. Inte på. Nej, eller? Landa på honom. Störta, va? Ja. Är den på taket? Ja. Jaha. Det är någon här under som skjuter ihjäl mig. Jag glömde fälla ut fallskärmen. Jag tog den inifrån. Han har polat det. Oj, oj, oj. Vad är det här för en jävla korting? Grausch. Vad är det för jävla grepp på den? Långt bak då? Ja. Dit vill jag inte. Han är ju här. Någonstans. Han polar. Det är killen. Han köpte nog ut någon kanske. Han köpte ut den. Tror du? Det var någon som köpte ut någon nu. Jag hörde det. Där. Skjuter den rakt då. Ja. Yeah. Dårarna då. Det låg ju någon granater du kan sula in. Tror jag. Semtexat. Pilan. Drake. Oh shit. De räddar ju killarna. Låt mig vara. Visa ditt fula tryn här då. Om det är någon här. De syntes ju på Heartbeat i alla fall. Ja. Förut. Är det bara en kvar av dem kanske? En kan ha kommit in här om det. En kan ha gått åt. Det är längst ut i hörn i huset där. Annars gasas de ju ihjäl. Ja, det är sant. De måste flytta. Du behöver inte flytta dig! Han kommer ut här måste jag ju ska göra. Ja, om det inte är någon dörr där, men det tror jag inte på andra sidan. Kortsidan är ju en dörr, men... Här ska jag kunna kolla gärna, men jag vet ju att han sitter här. Ja, han skulle kunna komma höger också. Kom.
nog gå ner för att kunna sitta i huset, va? Där. Åh, det är ju någon här jävel här. Fram. Åh, snyggt. Stäng dörren och sätter dig i fönstret där. Jag menar pengar. Låg en Semtex där om du vill ta upp den. Kilo. Nej! Sackari. Vill du haft en gasmask nu? Han ligger ju typ där någonstans. Rakt fram. Nej! Hosefliv. Ja, han var där bakom dem där. Mm. Sen jag började hosta, det var så han kom fram. Ja. Man hade haft en gasmask, hade du kunnat vänta ut lite till och med. Ja, det hade bakom. Ja, bra placeringar än så länge. 7-3. Mm. I Skagen idag. Gött. Jo. Det flyter upp i huset, har du? Ja. När jag dog av de sista jävlarna. Tur att du hade dina polare i huset bredvid då. Och att ja, han verkar det... han verkar ha fått en av dem också. Fått vad då? En han ja, som du dödade näst sist. En kuta där ute. Ja. Och sen han dödade nere, hade jag turen då. Sura Semtexen på. Ja, vad tur du tog upp pilen och sköt den istället för att kasta en Semtex, annars hade du inte haft kvar. Ja, det var fan. Enemy soldier incoming. Dilly. Det var annat. Tvärtom. Yeah. Battle Royale. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. Jaha. Jaha. Superstort nu. Taket. Jävlar blir det krig. Ja, typ någonstans. Så. Man kan ju typ hoppa ner överallt från taket. Kan du ta här någonstans så hoppar vi. Eller vi landar här direkt. Mm. Clear to engage all targets. Never mind that. Landar folk där uppe. Vi ska ta oss in här. Det är folk här under oss, tror jag. Ja. Typ här inne bara. Fan. Ja, på väg mot dig. Ja, det var för att han såg vart jag var när jag sköt. Ja.
Most Wanted då. Ärligt. Ground Patrol on the road rifle here. Ja, jag har redan två FFAR så jag kan väl ta en till. Har du mer armor? Nej, tyvärr. Men vi får väl gå på en liten journey. Är det pengar? Här finns det säkert en armor. Nej. Men en stopping power. Heartbeat sensor. Motorcade har du här, jag har också. Jag har redan en. Har du? Ja. Här är en kille. Snyggt. Team whippat. Varför ska du berätta det när du klarar det själv? Han hade en motorcade. Det är en kille på samma plan som mig nu, alltså kingen. Dog han? Eller så var han. Han kan inte vara klar eller? Nej, det tror jag inte. Enemy UAV overhead. Enemy UAV overhead. Det är folk här tror jag. Ja. Men. De är här inne. Jag ser tre partbitar. Två som går ut här nu tror jag. Eller? Fyra meter ifrån mig. Och sen längre in. Jag tror att de är ovanför. Snyggt. Stick och brinn. Men det var tre på Heartbeaten sa du va? Ja, det var en längre in i huset lite grann. Losing ground. Kolla igen. Pengar finns. Jo. Oh. Jag ser han inte längre just nu. Det är ingen shop här. Nej. Jag håller på att smyga runt och se om jag... Ja. Nu har jag stopping power i båda mina vapen i alla fall. Ping. We're in safe zone. Watch for enemy. Han stuckar. Enemy UAV overhead. Kanske tog en scavenger till... Åh, oh, kolla nu! Bil! Han åker nog förbi, va? Smygan runt! Kan han komma in någonstans? Det är mycket uppdrag här. Jag måste ju ha tagit en uppdrag kanske och stucke. Ja, oh, vi skulle ha varit en shop. Som är lämplig. Där kanske. Claymore, var du satt? Jo. Jag snart laddar dosen. Är det på tak eller? Ja, kan man göra det inifrån?
Nej, halvt inifrån. Måste ut för det lilla taket då. Finns ju en lina annars också. Vi har haft en sniper. Eller jag har en M16, den är ganska bra. M16. Jag har inte sett någon Bellington faktiskt. Inte heller. Då har jag haft den. Det är så lika bra att vänta in loadouten i alla fall. Ja, därför jag tänkte man skulle på taket. Här kommer jag komma upp. Ja, jag tar snöret upp nu. Bilen på vägen här. Om någon sprängde. Kan det låta som någon skjuter alldeles här? Det var lätt så, jag tror fan inte det var det. Pengar ifall någon dör. Ja, sköts där borta på hoppen. Enemy UAV overhead. Ringer ni att han är bountyn, ja? Jo. Det borde ju kunna bli någon som får samma loadout som oss, om det är någon. Åh, tryck igång den precis samtidigt. Loadout drop inbound. Positive ID on the bounty target. Sort them out. Jag glömde att kolla hur många det var. Varför det? Aj. Tror att det var två. De är med shop. New safe zone located. De som två C. Mount. Två lådor C. Okej. Okay. Lubbar, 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 lubbar. Och det är två. Från höger. Tror jag kan komma folk. Ja, eller rakt fram. Sätt oss i det här huset och vänta då. Ja, exakt. Jag skulle kunna sitta här nere någon. Jag går upp och kollar hur det ser ut. Du går upp på baksidan. Ja, man kan inte gå inifrån alls. Nej. Här, ja. Kan ju sitta där ute på den där halvtaket annars. Sitter otroligt bra här. Kom då, ta loadouten. Smäller det. Det jag sämst skydd från det är typ storage town. Nej, superstorm. Där var ju Venus. Det verkar kunna vara på stortaket där nästan. Ja, jag tänkte väl säga att det ska vara därifrån att du är hotad för någon lång sniper då. Men... Forget what I said. Ja, om de gör det bra om de ser mig ändå om jag sitter still. Helikopter. Enemy soldier incoming. Kommer någon? Han är downad. Snyggt. Flyte. Han var snabb ändå. Ja, jag var dålig på sikta från början. Missade de första 10 skotten. Men han fick inte ut någon, va? Loadout. Nej, det tror jag inte, va? Nej, det verkar inte så. Har du varit polarna så här då? Skulle kunna vara i Gulag Anna typ. Ja, var inte Team Whippat men... Nej. Fast den där killen kanske inte kom från Gulag riktigt. Nu, på taket där uppe. Jag ser inte lite. Det var Riot Jan när han hoppade runt bara lite grann.
sköts massa. Moving. Disregard där, last. Blunder cash here. Behöver lite pengar. Ja, det var det jag tänkte. Ja, ah, vi ska dit. Eller vad fan? Nej, vi ska höger. Vill inte dra för tidigt så man har alla som kommer bakifrån. Han såg mitt sikte, tror jag. Han har ingen armor. Han ligger bakom bilen där. There, I'm going. Nu springer han. Ingen armor igen. Jag ser han inte längre. Han är borta. I'm going. Nu kommer någon igen. Han kommer att ta loadout. Fan är det? Men är du allvarlig? Åh, bra, jag var lika dålig jag. Alltså jag träffade han typ 10 skott när han inte hade armor. Han dog inte. Jag träffade han inget skott. Men något vapen. Georgetown killen här då. Eller superstar, ja. Jag trodde det var jag som sa fel. Man kan akuta att vi sköt ganska bra på. Ja. Det är nästan att köpt typ en gasmask. Ja. Jag hör dem från läge. Jag såg en kille här inne i fönstret. Going this way. Ja. Det är någon som skjuter från vänstersidan, storage. Ja. Eller, och uppe på här. Moving. Så jag kan ligga och vakta om jag ser någon som kommer här. På vänster. Det är någon på kartan men inte. Moving. Jag var alldeles här. Bil. Enemy vehicle. Enemy UAV overhead. Tog armor på han. Åh, vad nära. Uppe på taket här. Moving. Jag ser inte dit. Två. Flashbang going up. Down här. Ja. Den sprang och healar polaren nu. Jag har en gasmask förresten. Jag har det. Lägg ut minch här. Behöver ingen. Jag tror jag springer lite längre fram. Stället. En på taket där. En död. Bra. Är det en kvar där? Bör ju vara det. Jag såg bara en. Var det med min spot typ? Eller? Ja, vänstra holken typ. Ja. Kommer gasen igen. Har du koll på polisstationen här också? Han var vid högra holken nu typ. Nej, kan vara en fågel. Jodå. Jävlar. Hinner upp. Hinner upp. Han kommer. Ja, jag är på väg ner. Kom till trappen. Ner. Jag hinner inte, han är ju kapp med. Han är i trappen. Han är här nere. Han är här nere. Kastkniv. Hoppa! Jag tog han. Lite för sent. Ta upp mina pengar. This is a gulag. Survive and you can redeploy. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. Time to earn your freedom, soldier. Jag har ju råd och så, men jag vet inte om jag får någon bra läge med en kopp. Inte det. Jävla Kimbo. Sådär ja. Härligt. Jag är fan. Jag tror jag är odödlig med dem. Den här gulag-omgången.
kommer ja, inte jag är... Mina vapen är borta va? Ja, ja. Jag fick skjuta dem ut, jag kunde inte ens blocka dem. Nej. Är det någon vid dig, sa du? Jag tyckte det lät så, men... Ja, jag dyker ner vid dig i alla fall. Det är långt och... SMG here. Kunde väl kuta in någon efter dig som såg det bara. Du har ju inga... Har du någon Amron? Nej. Har du några pengar kan vi ge mig 2000 i alla fall. Här har du. Jag suger för. Skulle kunna få 0-10 för sig. Jag hade ju faktiskt 10 när jag dog. Bara en bunt. Gå in i nästa. Jag som inte har så mycket att leva för. Spotterscope i alla fall. Gas is moving in. New safe zone located. Fan, det blir öppet sen. Fan, vi ska över sjön. Jo, vi har ju en shop här i alla fall. Ja, inte den bästa direkt. Nej, men armor ska köpas. Jag kutar först, jag som har minst att leva för, så att säga. Och gasmask. Enemy UAV overhead. Det är ingen som har skjutit mot mig än i alla fall. Och vi ska långt. Oj, oj, oj. Hoppa från tornet nu. Så. Köpa en loadout. Skulle jag haft det egentligen. Ja, vi har ändå, jag kan, vi har ändå 4000 var. Jag har köpt den. Var ska vi lägga den då? Ja, jag vet inte fan. Upp över bara. Ja, typ här bakom. Rätt fram. Jag behöver ingen, alltså jag köper på. Ja. Kör med motorcade. Enemy UAV overhead. Oj, oj, oj. Ja, vi ska över den där jävla fan. Det står en juling, men de vill man inte åka nu. Det gör det. Har du ett klipp sniperamma över? Ja. Fixar det här framme typ. Är du med? Ja. Rätt. Åh, gasen. Vänster, tänker. Vänster. Såg han? Nej. Han är bara alldeles vänster. Han är ju typ här nere på vattnet här. Target there. Tog armor på en kille här uppe. Ja, jag såg det. Springer höger. Oh, kan vara folk i huset här åt höger eller vad fan som helst. Det är 12 meter här. Vänster. Här. Hans polare är här. Ja. Vänta, vänta. Gå bakom. Jag vet inte vart han var. Ja, ah, upp på berg och. Satan. Det var ju någon annan där. Ja. Det var ett lag till där uppe. Ja, de, jag tror de dödade. De som dödade mig dödade nog han. Aha. Ja, 11 kills. Tycker du det? Ja, jag hade 6 och du hade 5. Du hade 500 damage mer än mig. Det är ju det sniprandet. Ja.
Jag har inte med såna här lurar. Jag tror det. Man hade haft ont i öronen nu annars. Jag undrar om 7.1-grejsen gör att man hör bättre. Jag ska testa det nästa match för att se vad som händer. Jag skaffar en PS5, ja. Mm. Det blir så jäkla obehagligt när man kör 7.1, man är inte van. Jag vet inte om det är kompatibelt riktigt med PS4 och det här spelet heller, men kanske blir det så att man hör vinden mer än fotsteg till slut. Ja. Enemy dropping into the AO. Get yourself sorted. We'll be deployed shortly. Fan vad äckligt. Vart betydligt högre volym i alla fall. Ja. Men jag tror att jag hör bättre vart skott och sånt kommer ifrån. Det blir nästan som ett burkigare ljud. Ja. Här tror jag. Inga kontrakt. Konstigheter. No worries. Battle Royale. Avoid the gas. Get to the safe zone. Laddare strax till dosa. Jo. Jag får läge. Ta det här ut, ja. Mycket folk på blåa. There, I'm going. Jag har inte blå spot alltså. Nej. Det är folk här vid mig. Det är bra jävla nära. Okej. Okay. Kommer någon vid mig, ja. Här borta är det folk. There's a little cache here. Allan. Jävlar. Kommer någon ska döda mig, tror jag. Allan. Kan vara någon bakom, alltså. Ja, jag tror att han är här. Moving. Ah. Vad fan. Sniper de är från. Den uppe? Ja. Self-revive. Han träffar mig. Jävla skolor. Här är han. Den andra. Den andra. Nej, jag tog armor på han. Ground patrol gick undan då. Mm. Ingen av oss hade någon armor heller. Fight to earn redeployment. Nej, inget 7.1 för mig eller. Time for a bit of argy-bargy. While you wait, feel free to give these wankers a proper cheering. Jag kommer på för plats förra match. 16 tror jag. Aha.
andra gången i en gulag. You're up next, mate. Get ready. Tredje för mig. Win here and you return to the front line. You lose, your fight Akimbo. Is over. Akimbo. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Akimbo. Yeah. Han var AFK. Gas is closing in. Oha. Långt ifrån bara. Oh, jävlar. Mötas på mitten någonstans, eller? Ja, jag springer och hämtar laddare så länge. Moving. Typ tälten. Vi ska se här. Jävla laddare. Dosa. Eller om vi ska ta där. Moving. Kopp där, eller? Nej. Bunte. Ta där, eller? King of the school. Det var en scen. Nej, skit i hand. Ja, vi kan ta där. Det är lådor här eller vad? Kan du bara kolla här uppe över bunkrarna? Ja, gör det. Kik. Jag ska göra det här då. Give it a kik. Tälten. Hur vet du landa där? Ja. Flying pig. Hittar du en sån? Jo. Amron box hittar jag. Ja, jag har 8, ja. 2 extra just nu, så det är lugnt. Rörlådor. 8000. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Har du varit här? Ja. Här har du en satchel. Var den där? SMG here. Oh, big trouble, ja. Så får du ta den där. Ja, den är legendary. Men det är inte det här värstingssiktet. Jag gillar det här vapen också. The Haunt. Vad är det? Den är usilt. Milano. Milano. Jag tror att den är USA. Det är säkert det finns inte på Cold War, va? Jag vet inte. Jag tror att det är USA i alla fall. Jag är inte säker. Pengar finns. Andra sidan. Försöka ta oss dit, eller? Ja. Borde inte vara så jävla svårt, tycker jag. Kolla om jag ser någon. Nej, det gör jag inte. Är det dörrar som är öppen eller något? Nej, ingenting jag ser. Helikopter har jag dörrar. Han kommer bakom mig. Jag har lite chopp igen. Han går ner. Loadout drop headed your way. Har du lagt ut? Nej. Vad fan var det där som landade? Det var en annan loadout. Deras säkert då. Vart är den?
Den ligger bara här. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Vi måste sätta oss och gömma oss. Och vara tyst. Bounty target is down. Well done. Kom en helikopter. Till helikopter. Det är deras. Nej, fy fan. Sticker ifrån. Kommer till. Han har stack. Han hade munch. Åh, nice. Vi har en på andra sidan då. Ja. Han tar upp munch. Åh, han tog overkill. Kommer en helikopter. Han hoppar ut. Vart är han? Uppe på maktak eller bortanför. Jag har en sniper. Jag backar runt lite grann. Jävlar! Shit. Han såg att jag sprang hit. You're the last one on your team. Finish the job. Han kommer där jag var. Exakt. Jag kommer mot dig nu. Men vad jävla dåligt. Fucking hell. Ja man. Battle Royale. Be advised, yeah. Gas is closing in. Proceed to the safe zone. Då tar vi polisstation bägge två. Det ska täckas.
från lådan och där jag hoppar ner direkt. Jo. Vision strike. Men ge grabben och slantar. LC10. Är det här då? Bakom den? Det är den, det vapnet som den jävla anledningen ser ut till. Av den. Gör du en annan då? Ja, tack. Jaha, då hjulingen genom tunneln och kolla om vi hittar någon slant eller? Skulle vi kunna göra. Ja, jag kan åka annars. Ja, gör det. Ja. Lugnt här också. Inte en sekir. Ett eller tre. Vi kan låta det här borta. Passiva gå dit. Det om vi går. Jag har ju precision strike. Heat. Moving. Ja, just. 3 kungakronor flygtornet. Är orört här vore rigga rätt. Tror fan det. Det är lite så ut va. Låter det så eller? Ja. Rörlåda. Medical supplies here. Anybody need one of these? Ja, vi har ett byte. Yeah. Kluster. Härligt. Box. Ja, det är en shop där framme. Move to the next area and secure the perimeter. Ska vi ta shoppen som är där vid dig eller? Ja, kan vi göra. Fortfarande rätt orört här. Vet jag kan se.
Inte var det någon vid shoppen. Lådor inne i huset här då. Ändå du ska ta den där rekryten. Skulle vi kunna göra. Får vi en bra hum om vart det blir sen. Mm. Borta, vad är det någon lina? Glöm inte den där du. Ah, shit. Här inne är den, va? Ja, längst bort tror jag. Vänster här. Sitter någon och väntar här uppe nu? Ja, det skulle kunna göra det faktiskt. Pengar. Jag har ju en snipper jag kan spana lite med. Skulle du kunna lägga en cluster eller precision strike där om den har folk där för att störa dem en stund? Alltså har det inte varit någon här, är det helt sjukt? Ja. Är det lådor eller? Den. Det är trasiga fönster. Ja, orda, det är lådor här. Fan. Vart fan är alla gubbar då? Ja, det. Köp den nu av och dra igång. Har ändå fyra kvar sen. Jag har här borta. Moving. Contact! Jag rullar en låda. Tar du den där? Jag klättrar upp i tornet så länge och håller kik. Jo. Kolla mot den jävla kungen och loadouten är där nere i och för sig. Gas is inbound. Marking new safe zone. Du som krossar ut dem, va? Ja, där uppe. Rörlåda på taket. Munchbox här. Det är inget jag behöver. Inte jag heller. Jag kan behöva sen för jag tog LMG än. Nej då. Fick du något gött där? Vad sa du? Fick du något gött där? Nej. Nej. Hur mycket armor har du? 4. Ser inte loadout. Vad bra härifrån heller, så kolla från sidan. Det ligger 3 armor där. Ta jag med munch. Nej, jag kan inte se något bra då. Ja, vart vart? Åh, vi sitter mitt i cirkeln. Vad sa du, armorboxen? Lämnade du det? Ja, du la ut. Nej, jag la ut dem jag hade på mig och så tog jag. Jag kan hämta en bunt där borta. Det blir bra. Kungen. Köpte du nu, AV? Ja. Har du fått 4000 till? Ja. Kluster från jag fick 3 och tar. Jaha, va? Jag har min kluster då. Ja, jag flyttar in den i huset här. Kommer någon? Himlen. Rätt bortåt. Target mark, send it. Jag där. Kås, ifall han landar. Han är 50 meter utåt. Han är i huset. 50 meter bort där. Det är inte huset tror jag. Jag menar alltså, där huset. Där var han. Smack. Most wanted, var han det? Han tog en kungkrona. Det hade jag inte ens. Här kommer en bil. Ja. Enemy vehicle. Nere på is. Men det är ganska utsatt om man sitter här också. Ja. Du typ sitter här uppe nästan. There, I'm going.
Kom med juling här. Target mark, send it. This is Strike 3-1, good copy. Strike inbound. Här upp. Armor borta. Snyggt! Mr. Waza. Jag springer och kollar vad han hade. Ja. Bra, han kan zigzagga ifrån oss. Fan, skulle han ens? Jag vet inte. Kungen eller? Köpte en precision striker. Åh, ett hans FFAR han hade. Det är även en kar. Det ligger väl en, eller var det min precision du la bort? Din kluster la jag och sen la jag min precision. Så köpte jag en precision till. Jag la den mot de här som kom i bilen som du såg. Aj, va. Jag drar igång den och köpa en till om du vill. Vadå? UAV. Jag har ingen. Nej, jag har använt den. Ja, fan. Ja, just. Ja, då kan du köpa en till alla fall, om du vill. Ja. Och där, ja. Tjäna ju pengar då. Här kommer en bil. Kliv ur där då. Vad höll han på? Det är så jävla kul. Han ramlade ur där kanske. Ligger en M13, jag tror jag tar den istället. Det ligger en mina som jag råkat spotta här. Ja, jag såg det. Jag ser den inte ens. Om jag siktar in. Jag ska köpa nu av jag. Kanske vi ser den där killen om han har klivit ur eller så. Ja, han skulle ju kunna komma i tunneln. Köper jag precision strike. Fan pengar jag har. Ändå, 11. Ja, jag... 8. Det ligger en FFA. Vad har du för vapen? Har du så du klarar det? Bullfrog och PKM. Brrrr. Satchel kan jag ta. Vad fan? Finns det fler? Nej, en munch finns det. En gasmask, men det har du väl. Åh, det är nog nere på isen, för fan. Alltså? Det var ju något där på kartan. Var han i luften, tror du? Nej, jag var nedanför. Jag är rätt säker på. Jag gick igenom isen, kanske. Ja. Oh. Fan. Jag är rätt så säker. Det är ingen kris här. Nej. Där borta, däremot. Vad långt. Kan du snipa ner från himlen om du vill. Ligger någonting i den här människan när det skott? Ja. Det var. Skulle jag haft någon C4 och lagt på lastbilen här, men det fanns ingen här, tror jag, va? Nej. Just inbound. En titt. Va? Kommer bilen igen? Killa! Så han kanske... Eller, han kan väl aldrig stanna här. Jag fick inte killen. Fick? Jo, det måste du ha fått. Nej, jag hade ju tre sen innan. Han som klev ur här. Varför fick inte jag den då? Ja, för att bilen sprängdes ju. Jag sköt honom i huvudet av att alla sen. Nu kommer precision strike. Target mark. Det står två killar här då. Du såg vart jag spottade, va? Ja, det är inte långt bort. Nej, de kom upp i hålet där. I hålet? Ja, så där vi kom upp. Här i. Ja. Göm dig om de får syn på dig, typ, så de får komma, för då ligger jag här. Ja. Beredd. Jag undrar om jag ska ha köpt en till precision. Åh, tre pilsner har han som charm på det här vapnet. Jag tror du ska säga, har jag i kylen?
har du? Det vore något. Jag har bara två. I kylen i alla fall. Ring och köp en position. Jag har en sån också. Släpp in mig. Alltså, varför kör jag inte alltid med det här vapnet? Ja, jag säger det där. Det är en bra mix också. Mm. Nej, på ett skott i ryggen, sen matar den ner han på djurryggen. Men typ som, ja, och bilen nu också, att man bara sprayar, även om vi inte fick killen på han så. Ja, den första, ja. Konstigt ändå, tycker jag. Jag var ganska... Blåste i huvudet bara på slutet. Ja, då var han ju downad. Ja, men då... Jag var ganska kall på de här som var här inne. Jag la ut airstriken, sen började jag skjuta på dem. Fan, det är dem då? Kan jag inte fara ner? Annars sitter de ju bara där inne och holkar sig. Skulle de kunna göra det i fan mitt i cirkeln. Ja. Vad skjuter du på? Han tornet sköt jag ett skott. Flygtornet? Ja. Contact! Missa. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Ska vi se. Har den drog den ihop? Se den nu kartan. Här nere är gubbar. Move it. Ja. Härligt. Flyt. Ja, oh, faktiskt. Enemy dropping into the AO. Kommer någon? Han är uppe i tornet, tror jag. Åh, nej, han lyckas inte. Han är på taket. Men snälla vän. Snyggt. Jag var nära att kunna trycka iväg ett skott på han. Han var sämst med PKM, men på nära håll i alla fall. Ja, oh, det är bra att ha ett bra andra vapen då. Hade du nu Bullfrog? Ja, Motorcaden. Ja, den är bra. Du bytte inte till den, eller? Jo, nu. Jag insåg det när jag träffade bara ett skott. Sen började jag hipfire och träffa ingenting. De här har ju en helikopter, de som är här nere. De skulle kunna komma i den. Ja, borde komma till Peter. Mm. Jag tror de sitter kvar i det här jävla rucken. Undrar om man ska köra iväg airstriken på helikoptern där. Jävlas med dem. Nej, det är bättre om de får komma i den nästan. Oh! Vem var det där? Han stod här. 300 meter. Ett skott i huvudet. Sabars makt. Dåligt sur han ska bli när han ser på BLK-sikte också. Nej, jag har inte det. Jag... Ja, du kör karen? På kar. Ja. Aha. Men det är inte så jävla bra då. På 300 meter. Här kommer han på bron. Han var ute och hämtade grejer! Vilken jävel. Dörren. Jag stängde dörren nu. Jag öppnar om den. Jag såg han. Jag stängde dem. Jag öppnar dem. Öppna. Stängde. Fan, vad håller du på med? Vilken busar. Hållit på uppehåll oss. Nej, det var ju två där såg jag. Ja. Ja, de är ju fast där nu. De kan ju just inte ta sig. De kan ju gå ner på den där stålbron, men... Och då ser jag dem. Bam! Säger du. Ja, ligger du i hus, ser du? Ja, jag är uppe på övervåningen här i huset. Mm. Är du på taket fortfarande? Ja. Jag vill inte vara i tornen när jag inte har någon sniper. Nej, det... Svårare att ta sig därifrån då, typ. Yes! Det är en längst bak på bron där. De är typ inne precis. Ja. Här såg han. Skjuts där borta. Oj. Må jag vara beredd på att det kan komma. Det var loadout som kom här också, lät det som. De skulle nog vilja ha en loadout, tror jag. De här. Skulle kunna komma folk på isen här också. Ja.
Undrar om jag ska upp i tornen då. Ah, tunneln. Ser... Sniper-siktet där. Är de inne i tunneln eller? Ja. Ser inte in något bra. Vilken sida? Vänster var han på siktet i alla fall. Vet han var långt in? Han kutade inåt nu när jag träffade han. Okej. Keep it up. We're in safe zone. Watch for enemy. Bara 10 pers kvar. Olag. Mm. Jag är beredd på att det är en jävel i den jävla tunneln. Får vi vara. Contact! Här nere. Han går mot loadouten. Han är från himlen då. Ja. Target there! Och så köpte ut från den nere. Enemy dropping into the AO. Target marked. Send it. Tunnelkillen borde kunna komma också. Han tunnel eller? Ja. Långt bort var han då? Jag är säker. Jag har selfar. Vet du hur långt bort han var? Nej, han var ju som alldeles i mynningen. Där, jag ser han på hard över kartan. Här, för fan. Va? Det måste ha varit två. Fan. Det måste ju nästan ha varit två. Jag köper ut. Fan, såg han mig. Fem som är själv av sjuk. Bra. Härligt. Jag drar upp i tornet och så hoppar jag upp dit. Jag drar till loadouten då. Ja, fan. Undrar vad jag ska ta för vapen. Jag tror det är någon som har varit på den här. Ja, det är någon som stunnar mig från höger. Han är alldeles där. Fan. Han hade redan loadout då. Jävla skit. Måste in. Ja. Där. Men fan vad fort. Ja, du hade ju inte så mycket laddningen. Nej. Nej, ah, fan. Self-revive. Det hörde jag inte ens. Ja, det förstod jag, men... Satan. Fan att han var där uppe med mig då. Ja. Det var ett jävla läge på loadouten annars. Ja, grymt. Det var svårt att kuta dit direkt då, känns det som. Fan vad oflöjt att jag dog där. Att han kom runt det huset precis. Jag skulle skjuta mot han som sköt dig. Bap.
deployment. Now's a good time to warm up. Enemy dropping into the AO. Jag är livet efter den här matchen, jag måste levela bullfrogen som fan tror jag. Asså? Ja, jag måste ha gjort det. Jaha, jag tyckte du sa jag måste levela den som fan. Tänkte, vad är det du ska ha nu då? Jag måste ha gjort det faktiskt. Du är inte med mig. Va? Jag själv. Jag också säger jag nu. Ja, då ligger det. Det gjorde sig självt. Nu kom det att liva mitt party. Konstigt. Ja. Ska vi se. Du går i Battle Pass också. Där flyger det bra. Helsike. Camouflage, det är nog 37, ja. På bullan? Ja. Är du över 46 med det här? 48. Nice. Bullan Frog. Bullan Jansson. Jumman Jansson. Det är typ inget annat kul jag har låst upp, tror jag. Tråkigt. Se. Inte till den i alla fall, kanske till något annat. Ja. Den augen, vilken level är den då? Ska kika. Augen, 29. 30. Färdiglevlad. Härligt. Ja, är du redo eller? Är vi på samma? Ja, men inte du med? Det lät så tyckte jag. Ja, nej, jag kan göra det. Ja. Ja, där är det. Nu är du på 76 på ratio. Jäklar du. Blir PKM varje gång nu.
Nackdelen är att jag inte kan köra sniper också. Ja, det blir lite klumpigt. Ja. Verkar inte få någon match det. Nej. Diddly. Testa sök om. Ja. Sök om. Sök mamma. Jag söker min mamma. Hon är på BB. Morsan. Slåss med farsan. Some target practice while you can. We're deploying soon. Enemy soldier incoming. Diddledy.
Det var på tiden. Vad är det för huckle? Du hade huckle för mig. Jag har alltid huckle. Bandana, hörru. Man-man. Manjan. Det blev bra när skotten. Ja, det har varit långt. Åh. Kanske går upp. Finns ju något sånt här på vägen annars. Krig så luftigt. Det är inga potentiella offer just. Nej, inga närheter. Jade is back, Jade is back. Bra långt. Ja. Kan du vara så mycket högre upp än mig? Jag har flygit sidled så jag vet det. Hoppade ju före mig. Lifehack. Flyhack. Du. Här kan vi plocka på oss grejer. Hur det? Assist fick jag. Härligt. Asså, nå inte fram du. Nej. Några upp på tornet, tror jag. Plocka lite här. Targets are up. Get to work. Dodda i tornet. Jag tar Recon som är här. Gör det. Kanske hamnar vi dig om jag är lite flyt. Vi gör det. Vilken våning han är på. Does anyone need this? Ding, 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 ding. Move to the next area and secure the perimeter. Jag ser där. Rätt. Nej, det kommer någon från luften. Kolla kartan. Jävlar, det är folk här uppe. Oj. Krigades. Kan jag inte få en liten pelling? Jag hör ingenting heller. Amigo. De var ju på taket eller på övervåningen. Kommer någon? Recon intel secured. Kommer någon? Ja. Jävligt nära mig. Här kommer. Hur fan kan han se mig? Shit man. Han fick inte skjuta ihjäl mig. Han hade heartbeat sensor såklart. Ah. Teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Vad är pengar du i alla fall? Ja då.
Money ain't an issue. Renetti. Stick och brinn. Jag ska pissa in när jag kommer ner. Ja. Det hinns. Kommer någon från himlen? Åh, fy fan. Där dog han. Ja. Eller? Han inte dog han. Jo. Countermeasures finns där åter, så du vet. Okej. Okay. Då tar jag nog en krigisk. Är du på taket eller? Nej, över våningen. Ja. Jag droppade armor när vi loadouten åt också. Ja. Här var det fler. Och köpa en patch. Ta lite pengar. Du kan få lite pengar då förresten. Vart var de? Ja, de låg här. Du har ju tagit upp dem. Ja. Har du sniperskott över eller? Ja. Borde du ha. Härligt. Vi ska ju långt som fasen sen. En lodda. Då går vi dit då. Jo. Gas is closing. Get to the new safe zone. I'm above you all. Fuck off. Hej. Vad det är ryggen. Oj. Det var inte jag. Vart var det? Ja, mot långkakarna där. Ett jävla skott bara. Pjong. Var nära att träffa dig där till sen. Ja, var ganska nära faktiskt. Duktig kille. Tyckte ni att jag kan se honom så han ska bara puff! Någon som har köpt ut någon här eller? Såg jag, var det där röda på tornet jag såg kanske? Undrar om jag ska köra AN94, FFAR eller Bullfrog? Jävla full level. Ta Bullfrog, jag tänkte att jag hade sniper men det hade jag inte. Ja, alla fulla. Eller ja, bullfrågan är inte det. Nej, men du har värsta ljuddämparen i alla fall. Jo. Vad tråkigt att inte... Så en helikopter. Helikopter, over here. Den kanske vi ska ta. Ja. Eller mula sönder om de tar och ska iväg med den. Ja.
Det borde sitta folk där tycker jag. Här är det folk som har dött i alla fall. Det är någon här kring. Vad tomt det här huset. Jag tror det kan vara folk här nere. Här är någon som har dött då. En kar och grejer. Sniper rifle here. Här är också någon som har dött. Tactical grenades over here. En machete! Jävla king! Jag undrar om de lägger någon mina i den här liksom. Åh! Oh! Längre bort på vägen! Vad fan sköt han med? DMR? Åh, men hjälp mig! Du har self-revive, va? Mm. Det kommer inte han kommer där borta på vägen. Get it done. Åh, vad fan var han där? Det var inte ens han, tror jag. Jo, det var det. Vad det gick ut. Fan, skulle bara tagit helikoptern direkt. Ja, han knappt fram till alla tur. Jag hoppade dit och bara flyger. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Så där går det, grabben. Jaha. Kan man landa där, tror du? Där vi dog. Helikopter kvar. Jaha, det är inte ens inne längre. Nej. Den första peten. Dum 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 dum. Oh, vad nära han var. Jaha. Här ser jag. Anybody need one of these? Ain't gonna swing with my daughter no more. Andra. Ha. Åh, oh, jävla helikopter här. Ja. She's my cherry pie. Oh, jag var uppe när den. Diddle dee. Diddle dee. Diddle dee. Don't stop me now. Ta hörnet där. Shit. Jag kan inte köpa ut därifrån. Ah. De kanske tror att jag har gått under. Moving. Oh, hej. En helikopter, jag hoppar ut en annan. Borde inte komma en loadout snart. Fan vad grejer det är på militärbasen. Jag skjuts det. Det är 900 kronor på militärbasen. Var ska jag då?
Jag går in här under. Ja. Är det typ här bort jag kan gå in på andra sidan? Det är här. Jag tror det. Ända där borta. Mm. Ja, där ja. Jag tror jag gör så. Trista är väl på om det kommer en loadout. Mm. Jag var ganska rensat här i alla fall. You evaded the enemy track. Good work. Sniper rifle here. Oj. Får du jag måste gå ut där jag kom in. Kanske kom en golelle där. Ja. Ge mig den här pistolen. Jag går in i de här tältena till höger, för jag har ingen extra armor åt det. Kolla om jag hittar en. Men varför har det varit någon här? Här är en loadout här. Här är en låda. Låda. Ingen låda. Ja. Någon som köpte loadout här inne. Och köpte ut någon. Rike man. Juling. Oh, shit. Han kommer hitåt. Moving. Enemy vehicle. Han hoppar över. En polis. Men. Ingenting där uppe. Få någon lopau. Vad har du mer än snipern? M6 då. Eller M... Jo, ta den där om du vill. Assault rifle here. Nej, jag tar hellre M6 då, tror jag. Jo. Gas is closing. Get to the other side zone. Du. Nu är jag nog där. Försöker splitta på oss. Kommer ingen loadout? Eller? Loadout. Jävlar du. Här ska man ligga. Här är man fan odödlig. Sista cirkeln här. Bågat kiss. Moving. Disregard last. Kungat kiss. Kung. Kalle. Gas is closing in. Undrar om man får den nu på slutet av den här. Kan inte koppen eller? Nej, det var han ute och cruisa på streetsen. Kör inte över mig! Kommer han att ta det? Jag vågar inte. Kommer en lastbil till då? Kom ner då, din jävel. Fan, kom fan hit. Hur fasen vågar du? Mm? På flygplatsen där. Contact! Det är någon som skjuter mot han. Lät som han var borta vid tälten typ. Ja, här är han. Vart? Contact! Åh! Vänster då var det någon, va?
Det är team wipe där var det i alla fall. Tackar rackar för vapnen dina. Ja, vad hade du för vapen? Hade du något bra förresten? Ja då. Motorcade och souvenirat. Usch, ja. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Det är sjukt att det inte har kommit någon loadout. Mm. Ding, ding, ding. Friendly loadout drop on the way. Contact! Jag såg ju han på taket och så såg jag när de sköt mot han. Jag hann inte dra iväg några skott ens. Ta sig in något här kanske. Jag har en kluster då. Skulle vi haft loadouten kanske? Ja, det skulle vi. Ja, det var det grätt. Oj! Åh! Oh! Just inbound! Jag är beredd att lägga kluster där. Set to come in. Jag ser folk i... Get the safe zone now. Där. Tar dem. Där inne. De är inne. Aha. Jag såg den andra. Jag såg den, ja. Nu kröp den andra också. Contact! De satt och kollade mot loadouts också, ser det ut som. Den måste jag flytta på. Jag ser dem där igen. Kikade bägge två samtidigt. Dumma. Här kommer en kille och kuta. Contact! Enemy UAV overhead. Kutan hitåt? Nej, shoppen. Nej, sikta mot mig. Enemy UAV overhead. Taking fire. Ah, höger. Träffa en ett skott. Såg du då precis. Fan vad fort det gick. 8. Wait up, dåligt. Spräckte av den med klustern. På någon. Nej, bara bra placeringar. Ja. Egentligen. Är det typ 16 som sämst eller något? Jag tror det. Jag ska nog ta och bege mig faktiskt och göra något skägen. Yeah. Mackor. Yeah. Vi hörs väl ma. Hi alai.